God morgon. Onsdag. Dag 3 av semestern. Ja, då blir det cykelreparation av Nisses kollegans sons cykel. Lite fix, byta pedaler, fixa bromsarna. Lite sånt, smått och gott. Blir någon tur till Decathlon, kanske ett dopp också. Ja, så det blir väl en späckad onsdag då. På lördag med av till Kreta. Så det blir skönt. Men ja, först då. Dags för lite kaffe. Och sen en liten power walking. Tillbaks. Svettig och god efter en timmes power walking. Sprang lite grann också. Försöka komma igång och springa lite grann, även om det är lite tråkigt, men det känns som att det behövs. Ja. Kolla här. Ska ni få se. Satte lite cold brew på bryggning igår. Jag ska filtrera upp det lite grann. Får vi se hur gott det där smakar. Förmodligen inte gott. Tror du inte det blir gott? Nej, men jag tycker inte om testa. Nej, Selma tycker inte om kaffe. Det är väl okej. Om man 12 år ska man inte tycka om kaffe. Ja, får se hur det här blir. Så där avrunda onsdag med lite kubb. Kubb!
späckad onsdag. Jag vann! Wow! Du vann. Jag vann. Jag går på vann. Vadå, vad snackar du nu om för skit? Det var jag och mamma som vann. Det är sant ju. Ja, okej då. Okej då, ni vann. Grattis, grattis. Ebba, hon hatar oss nu. Hon bara... Såhär, kolla. Ska du boxa, Ebba? Oj, kramma mamma. Ja, jag är också dålig förlorare, typ. Men jag vann nu, så jag blir inte. Ute i Källparken, det är full fart här. Det är typ 5 miljarder. Och kolla här vad som hände under onsdagen också. Men vem bryr sig om ditt hår? Ja, kolla på min tröja, mitt halsband och mina örhängen. Ska jag gå runt där eller? Klippt och klart. Ja, men dags att avrunda. Tack för att ni tittat. Hejdå. Återkommer inför Kreta. Wow, på lördag ska vi åka till Kreta och nu är det onsdag. Prenumerera, gilla och dela. Precis. Exakt. Vi ses.